Det var fortfarande, är det Siegfried som går det som får det sammantaget? Är det jobben eller inte? Nej, det är Siegfried. Det är Siegfried, det. Ja. Karkus Siegfried. Karkus Siegfried. Men det också var bra för att det som är helst att ta sig fram, det gick med oxar. Snöjdrivar och besvärligt. Så klarade också sig bättre än vad hästar gör det. Ja, och så gick det så sakta och bra, så det var ju... Det skulle alldeles sakta annars att ta och få så makten av en om man inte riktigt hann att störa det. Och släpper man inte, då åkte man ner. Ja, de hade såg de som de drev med vandringen, det blev Karkus. Det är i alla fall Gösta Jonasson. Han var halt, han kände dräng där i många år. Par och hästar och par i stjärta och sina inbets. Hade du tre dragbama i den vandringen? Ne? Hade du alltid ihop på stjärta här då, att inte hade, någon som hade sil på dem? Nej, det var nog ihop för det mesta. Herbeck Kork Joes hade jag sag som drivs av troskvandringen. För på Avstagans land var det ont om vattensagar. Det är säkert nog det att man vill inte bli stora hästar till det där, för det blir tavliga. Ja. Men också gick visst bättre. Det är kall. Alltså, hjärta kall. Han ska sova. Ja, när man skulle säga Lene då, det skulle då vara en... För det första skulle det vara när slejar började glånga. Och så sen skulle det helst vara ett långt namn på Källing. Och så sen så skulle det vara så att Langhalo, den som skulle säga, om han fick säga Langhalo ner på jordet, då gick det inte an och sa. Utan då fick han be någon annan som hade sagt Langhalo sitta på en stein. Så det blev högre än det som Langhalo om han sitter på en haugastein. De hade väl en korg och sa det. Och det skulle vara ett tejt satsi. Så att så det skulle ha lite trangt när det växte. En häst i Kautan är Osterberg. Emil Osterberg. De hade en som var precis lik så då kaupte de. Karl skulle prompt ha den. Ja, det var roligt. Jo. Fin häst. Vi har Blesbäck. Vi har riktigt Bles och Sandberg. Stokla. Jag kommer Stokla. Kornstokla. Ja. Som jag kommer ihåg, den Stokla så stod det alltid på. Ja, när gamla gubbarna riv kvar det, de såg. Ja, det var bra. Det var klaka. Det var sorka de stod. Mellom 60 och 80 centimeter brukar de säga att det är bäst längden för att få den bästa fibern. Ja, det är väl den finaste färg som finns, den där blå. Naturligtvis så blev det och gräset. Men det tålde, Lene, det tålde att man låg på knä och plockade och gräs. För det rejste sig igen, va? Ja, det var så nog med att Rautis skulle vara med. Och därför att annars ska Rautis vara uppe i halmen säkert och fördärva den. Det får inte skera, sa. Men då går ju Veto in där Lene avslaget och då rotnar det. Det är Jenny Alvin. Ja, det är Olga. Ja, det är Olga, säger jag. Jag var med en farmor, talade om Kjellingi som skulle ta upp lejn. Han sägde om lejnstycket att jag säger det nu i Uva, jag tar det snart upp. Ja. Och jag var inne på så läggde sig och säger vi. Jag var inne på att det var så lejt så det såg man på att Uva, då brukar jag snart upp det. Sen ska vi sanna tröja.
dansen. Tum, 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 tum. Vävstolen slår spolen en gång. Ja, vi brukte hängde på tun, skopade och så får det torka. Och sen ska det fröjrepes, så fröjer kommer år. För det var ju viktigt med lenfröjer till bad mänskar och kräk. Och så sen var det ju för åtta skolor. Men vad fröjer kvar, det var ju råtta galna med det. Nej, vi kan det här, en kan. Och så drog det in. Vi har väl den och linne under, eller något. Ja, det är väl något. Men sen var det väl bra laxermedel, det kaktna och tejpade. Ja, jag tror det. Det var det. Det klarar vi inte. Ja, just det. Till andra vet det. Det gör man sen när det blir lite kortare dagar och lite fuktigt och så. Då lägger man ut ett tunt lager. Jag har bara andra vet det. Men man kan ju vattna det då. Ja, och det görs på olika vis. Det är antingen i vatten eller på vattjord. Ja, det finns ett ställe som kallas för Roitabro. Om jag inte har helt fel så är det ett, vad de får kallt för Roitabro-ränne. I vattenränne som gick under vägen här och det hörs till Gammelgan. Som de väl förr har använt till och så. Roite, lejne. Sen vi pratade om det senast har jag faktiskt kollat upp det med någon gamling och hon sagt att ja, det är för den skull det heter så. Där kom man galangs med ränne upp. Men jag kommer ihåg ännu när det var som i lite träbra under vägen och där anten. En liten bäck här under och det var där som folk sa det att det här det är Roitabro-ränne. Men ett tunt lager med len och sen för det där ligger. Och det roites faktiskt av dagen. Omkring 3 veckor för det ligger. Och under tiden tar man ett revskaft eller något. Och så vänder det. Det växer nästan ner lite gräset om det är en goer haust. Och sen när det har röjt färdigt, då ska det kvickt avbrottas, annars då fortsätter röjtningen. Och där delar man på skopar och sätter det i små kapphällar så luftigar igenom. Ja, och sen när lene är färdigt torket, då kan man förvara det hur länge som helst nästan. Men när man sen ska fortsätta beredningen med brakningen och så, då får man torka det sista på bastio. Nu ska vi häckla linet idag, häckla det där och spinna det bra. Sen ska vi sömna tröja och skjort, svänga och slapp i dansen. Tum, tum, tum. Det är Gunnar Albert. Det är Gunnar Albert. Ja, det var det. Ja. Albert Pettersson. Det ska då inte vara för tårt heller. Det ska vara lite lagom och så. Och sen står man där och brakar med brako. Och när man sen har brake så man tycker att det mest skäktar är borta. Då skäktar man dig. Och då slår man med en skäktkniv. Och det sägs det. Det är där häckling i. Ja, den här ugnen, det är väl den som är här uppe i Nobels, va? Som det är. Det är möjligt. Den gav vi i ordning där för 20 år sedan när vi avlade den. Ja. Så den är nog. Det var gärna hemma. Albers första mor. Ja. Mor Emma då, som hon kallades, bondmoran här. Och hon som styr och ställde på gården. Mm. Och det tyckte hon ju var väldigt roligt och märkvärdigt att han gjorde hela den där inspelningen. Mm. Hon berättade om det att de brakade linna, kom inte ihåg så mycket, och så var de här uppe i skogen. Hon berättade också om David Ahlqvist så här och... Ni kom hit och sen köpte gården, men då bodde de gamla kvar? De gamla bodde kvar, så jag bodde 3 månader med dem. För de hade köpt ett ställe uppe i byn. Mm. Och det höll de på att restaurera då och gjorde i ordning. Mm. Så hon kom hit ifrån Näs. För mannen, fru hade dött, så han var ensam. Och då fick
han en piga som det hette på den tiden. Mm. Och hon kom just ifrån Näs där vindkraftverken står. Och då satte hon fart på kararna som hon sa. För det var då den gamla gubben, Anton ja, som han hette. Och så var det sonen Albert. Mm. Så efter ett tag så gifte hon sig med Anton då. Och sen hade de dräng och piga. Och djurbeståndet, det var nog en 5-6 kor. Och så hade de 2 fölhästar kanske. Och så länge hade de ett par oxar. På 30-talet renoverade hon hela huset. Satte full fart på kararna. Och sen nerifrån Näs så plockade hon med verandan som är på framsidan. Glasverandan, och det är jättefint virke i den. Mm. Och då förra året jag var nere på Näsudden, då nämnde jag det i ett sådant här vindkraftssammanhang. Mm. Och då var det någon dam som skrattade och sa, ja nu vet jag vad vår gamla veranda tog i vägen. Och det var ju väldigt roligt va? Ja, med gammal garn. Ja, det är just det. Det blev inte så mycket fint kvar. Nej. Allt det arbete som var det värdefullt det som kom åt här. Ja, och nödvändigt det. Ja. Det var ju så att nog är vi det för råskull, men tänk vad det var helt nödvändigt. Ja. Om man tänker på en bomull kom där på 1800-talet, då var det lejnull som gällde. Ja. Det där skiftknivar, det var ofta så väldigt fint arbetna och det var väl ofta festmansgåvar tror jag. Men det där är bara någon vanlig sidsponsare också. Men man använde ju även det som var grövre och sådär. Man gav till exempel halmadrassar och grövre saker och kara skulle ju ha till roer och sånt här. Det blev alltså, som de sa, blaggar. Ja, just det. Blåorgan heter det. Skulle i regel ha lejne fjärdoberedet på slutet av året. Och sen då mellom jaul och nöjår, då fick ingen spinnrucka. Men sen etta jaul och in på nöjåret, då sätter jag igång och spinne. Vanligt skulle börja och lära sig. Och det fick de säkert gärna, det var en 10-12 år fick de börja lära sig och spinne. Och då blev det grovt ibland och det blev fint ibland och då kunde man säga att det blev höhår eller håplår. Ja, när man då ska till och väva, då ska då först varpen dräges på och så sen ska man kasta skajd och då använder man en skajdhauk som man då dräger trådar igenom och väv skajd i. Och sen ska det solves. Och sen ska det knötas fram och sen ska det vävas. Det finaste lejne, det gärde man ju bårdåkar och handåkar och laken. Och laken, det blir ju bara mjaukare och mer man tvättade dem. Så det användes så mycket på sjukhus. Och de motverkade liggsår, säger de. Ja, min mamma har brukt berätta att när de saumade särkar, då sökte och få bomullstyg upp till på särken och ner till, då dögde de med lejn för det var lite strävare. Och han kallade för bomullsoppel och lejngarsnedel. Ja, kallade jag. De fick nog sig med det där blaggarn skartade i. Och de var min sann sträv till början med. Men sen när de blev tvättade några gånger, då blev de omjauk och gåe. Och Ingvar Larsen på Fåröj, han har berättat att till ett strömningsgarn som tog en hel vinter till Gere, det gick det åt 1,5 mil med lejngarn. Ja, om man söker och tänker tillbaka hur det såg ut på kvällar. När de såg att det är allihop kring grå och spant och knöt net och kardade och spinnade och jag tror att de berättade säkert en hopp en historia då.
Så jag tycker det verkar så trivligt. Man skulle gärna ha varit med i någon kväll. Jag tyckte jag var farmor och var med där. Ja, så? Ja. På det där lejnhjulet, det skulle vara klokt på. Ja. Roligt på det, va? De spyttade upp på fingrar sig upp helt. Farfar? Nej, vad roligt för det. Vad heter han? Vad var det? Oskar. Oskar. Fick ni? Ja, lite grann så. Farmor dricka på bitar. Ja. Det är synd att det inte är jag alltid som man kan ordna. Ja, det är det vi ska ordna nu.